Tobias Anna, välkommen till BK Häcken. Tack så mycket, tack så mycket. Hur känns det att vara här? Det är jättekul att vara här. Vad är din bild av klubben? Nej, men en förening som har utvecklats, som tar steg för varje år som går. Har etablerat sig i toppen. Hade kanske en inte så bra säsong förra året, men har omvandlat det till att ligga i toppen i år, där de kanske borde ha legat förra året. Och jag tycker det är rättvist. Ett bra lag, spelar en fantastisk fotboll, har en bra filosofi och verkar ha en väldigt bra stomme. Och sen har de ju Jeremie där uppe på topp som gör mål på allt. Så att det är klass. Hur kommer det sig att valet föll på BK Häcken? Nej, men helhet. Att stanna kvar i kära Göteborg, fotbollen, snacka med tränarna, filosofin, bilden av mig, vad de vill att jag ska spela och helheten och att få vara nära min familj och min dotter och allting och helheten i grunden, allt passade så perfekt, fotbollsmässiga allt. Det är också många som har sett dina kvaliteter år efter år ute på plan, men om du får beskriva dig själv, hur skulle du beskriva dig själv som fotbollsspelare? Ja, alltså det är oftast finess, teknisk, förnulig. Vill alltid framåt. Och sen vill jag alltid säga att det som är det bästa tror jag är min smartness med passningsspelet, instick, assist. Vad känner du att du kommer komma in och bidra med till truppen? Nej, men jag har blivit äldre med åren, även fast jag kanske ser ut som en babyface och där. Nej, men jag känner att jag ska komma in med rutin, ta hand om de yngre, försöka pusha dem så som jag har gjort i alla andra klubbar jag varit i. Och försöka komma in med en positiv anda och redan i en grupp som redan har massa positivitet. Men bara vara mig själv och försöka och ta hand om yngre spelare och vara mig själv. Du kommer dessutom till ett lag som ligger i toppen av Allsvenskan just nu. Vad är din känsla på det? Ja, men det är kul att komma till ett lag och speciellt att ett lag som ligger i toppen som är intresserad av en och värva en. Jag är väldigt glad att vara här i en sån miljö. Och du är ju tillgänglig redan till måndagens match mot Mjällby. Hur taggad är du på att gå ut på Bravida Arena här och bära den gulsvarta tröjan? Verkligen, jättetaggad. Sen är det upp till tränaren att bestämma om jag ska vara med eller inte. Men vill han att jag ska vara med så är jag redo. Skulle du vilja säga något till våra supportrar? Det är kul att vara här. Nu kör vi. Så det ryker. Gött. Återigen, varmt välkommen till BK Häcken, Tobias Anna. Tack så mycket. Jag är glad att vara här.